Priserna gör en störtdykning. Kom till sommarens stora rea på Elgiganten. Köp Electrolux frostfria kyl- och fryspaket för 11 990. Eller en Electrolux tvättmaskin för 3 490 kronor. Välkommen till Elgiganten. MTG söker toppsäljare. Gå in på mtg.se och anta utmaningen. Gud vad skönt att bara komma bort från allting ett tag. Oj, vad var det? Maila överallt med Sveriges bästa 3G-täckning. Med mobilt bredband från 3 får du snabbast hastighet och bästa täckning. Från 99 kronor per månad. Köp i närmaste butik på 3.se eller på 020 33 33 33. It's good to be 3. Vad är det här nu då, ny flaska? Ja. De har ju satt etiketten upp och ner. Aha. Hörrni, jag tror jag kommer på konstruktionen. Du är ett geni, pappa. Ja, men det är synd att man satt etiketten upp och ner. Annorlunda på smuts. Vi tror smuts är bra. Köp Vias jubileumspaket i din butik idag. Vissa äter frukost med läppa. Andra inte. Minilätta. Om du bestämt dig för att göra lite mer. Välkommen till Sportcenter-studion. Viasat Sport, samma kanal, nytt exklusivt innehåll. Viasat Sport, your number one in sports. Nya dubbeltriss. Nu med dubbelt så stor chans att vinna månadsklöver. Köp en Sony Ericsson W880 för 299 kronor i månaden. Då får du prova Windows Live Messenger i mobilen fritt i 3 månader. Välkommen till Telenor-butiken. Måndag, den ultimata komedikvällen på Sexan. Did you do what I asked you to do with the toothbrush? Earl försöker fixa till sin karma. Yeah, I gotta say, it's not very comfortable. And if pigs start flying out of my rear end, we'll have free bacon for the rest of our lives. Och syskonkärleken blomstrar. I don't know that I'd eat that bacon. Randy, you know where babies come from? Yeah, the bottom of that fuzzy lightning bolt. Two and a Half Men och My Name is Earl, måndag från 21.00 på Sexan.